curses, Gul'dan! Your soul shall be mine! For Lordaeron! Microphone activated. Side effects? No. Trust me. So many possibilities. Darkness rises. May steal our secrets. Thank you.
there? I will fight with honor. For Lordaeron. Du var med eller? Fortnite. Jag dog nyss för jag inte kunde edita en troppjäv. Nej. Ja. Men, eller nej, jag vet inte. Jag editar väl fel. Jag vände och vred på dem så det blev två jävla smala trappor istället. Jag skulle bara gjort en halv så jag kunde hoppa ner. Men det ballade ur så kom man ner och dödade mig. Det är alltid lika gött. Jag vet inte vad man ska göra med trappa egentligen. Ja, men det blir alltid fel. Jag håller in och sen drar jag så den ska bli halv, men det blir alltid en smal trappa istället. Nej, men den går upp. Det är typ två trappor. Det blir inte bara en halv trapp. Det blir två smala trappor uppe på varandra. Med en plattform i mitten. Med trapphus typ. Jag vet inte fan. Panik. Jag ville bara göra en halv så jag kunde hoppa ner under den. Och sen edit. Ja, men det är när jag... Det är när jag ska edita tillbaks den så den blir hel igen så inte han kommer ner. Det är då det skiter sig. Oh. Ja, jag drar samma mönster igen. Åh, herregud. Jag sitter ju och drar som fan, du vet. Fyller i allting. För det var ju därför den så här, den var ju fortfarande öppen och då glider han ner. Då var det kört. Your magic shall not save me. Weapon ready. Reporting for duty. Reporting for duty. Reporting for duty. Mm.